Vad är det? Jag är kameraman, jag åker här bredvid. Eller du ska åka, jag åker bakom dig. Efter. Ja. On your marks. Vänster, skylten på vänster sida va? Ja, jag säger klara, färdiga och så sen så kör ni. Ja. Klara, färdiga, gå! Med kortare och kortare vila så här. Ja just det spåret kan man inte använda här nej. Ja. Nu är det lite längre då, ska det vara det? Vi kör. Ja okej, ja, jag kör det spåret som det kommer där borta. Ja. Det är så nog. Kommer du fast nya skidor så har du vunnit upp. Startar du till resa eller? Vi pausar lite då. Ja, lite tjuvstart, jag väntar lite. Bra kört. Är du framme liksom? Nej, det är bara inte det. Han gör kortifrån sådär. Ja, just det. Det är nog så man ska göra. Liksom skjuta fram hela. Ja, just det. Precis. Men de går nästan ner så va? Ja jävlar vad de böjer sig.
kul här. Det är coolt. Ja, nej, det får man. Det... Nej. Okej. Kör de här, de kommer någonstans här. Kör de den backen upp och vänder upp och går mål här någonstans. Det är väldigt runt där. Jag kör inte där borta eller? Lång backe man ser, nej det är den här. Det måste vara någon tuffare backe va, som är lång också. Det är en backe man brukar ha nära tidigt när man ser. Jag stakar upp här en gång till. Så kanske jag är klar sen. Ja, upp för backen. Det går ganska lätt med de här. Det är bara liksom, eller ja, det är lite bättre glid. Ja. Vi tar lite utförsteknikstudie också. Så. Ja, nu är det sprint ner.